alltså en ortoceratit. Det är som en bläckfisk med tomteluva. Och det här som vi ser här nu, det är faktiskt havet i Sverige. För 400 miljoner år sedan. Det var varmt och skönt då. Den här tiden kallas silur. Silur. Och silur, det är väldigt länge sedan. Det är långt innan det fanns dinosaurier. Så när dinosaurierna fanns, då var de här fossiler redan för länge sedan. Så gamla är de. Det går inte riktigt att fatta. En ortoceratid! Jättebläckfisken! Ja, den var tung. Sådana här fossil kan man hitta på Gotland, på stränderna. De kommer från silurtiden. Jättefina små snäckor och koraller och alla möjliga små konstiga varelser. De här trapporna är jättebra kalksten. Och jättebra, det är ju för att här kan vi säkert hitta ortoceratidfossiler. Kom och kolla. Här! Yeah.